jag kör för fort, jag köper för mycket kläder utan att tänka mig för. Jag skriver lätt. Och så ser jag ämnena, kan jag ha förmånen. Men nu stod hon här, drottning Blanka av Sverige, Norge och Skåne, spritt naken i månskenet. Möt Anna Sparres romanfigurer. En nunna för 600 år sedan. Kvinnan som försvarade Stockholms slott, Kristina Gyllenstierna. Och barndomsvännen, prinsessan Astrid. Kvinnor ur historien som tillsammans med kärleken återfinns i Anna Sparres populära böcker. Men jag säger alltid det när man talar om min barndom och ungdom. Det är ju inte 100 år sedan och ändå verkar det så långt. Men det är ju faktiskt 80 år sedan. Det är snart 100. Ja, det är ju så i dina böcker att det är ju inte bara drottningar och prinsessor det handlar om, utan det är ju nej, alltid... Jag hör på säger så då. Nej. Det är människor det handlar om. Tid att älska. Ett porträtt av grevinnan och författarinnan Anna Sparre. Annandag påsk i Kanal 1.